er alla människobarnen. Mossa, mossa på er. Kommer ni ihåg att Mårten Goos och Nils Holgersson och Akka och Yxi och Kaxi och jag vet inte alla. De hade jättesvårt att hitta till Öland. Och nu ska vi få höra på vad de gjorde på Öland. För de kom ju fram till Öland så småningom. I 3 dagar var de där faktiskt. Det kan jag avslöja så här på förhand. Ölands södra udde kom de till. Och så heter kapitlet. Och det är kapitel XI. Eller X1. Och X, kommer ni ihåg? Det kallar de gamla romarna för 10. Det var alltså 10 plus I eller plus 1. 10 plus 1, det blir kapitel 11. Kapitel 11. På den sydligaste delen av Öland ligger en gammal kungsgård som heter Ottenby. Det är en rätt stor egendom som sträcker sig tvärs över ön från strand till strand. Och den är märkvärdig därför att den alltid har varit ett tillhåll för stora djurskaror. På 1600-talet när kungarna brukar fara över till Öland för att jaga var hela egendomen inte något annat än en stor hjortpark. På 1700-talet fanns där ett stuteri där ädla rashästar uppföddes och ett schäferi där flera hundra får underhölls. I våra dagar finns vid Ottenby varken fullblodshästar eller får. I deras ställe lever där stora skaror av unghästar som ska användas vid våra kavalleriregementen. Det finns säkert inte i hela landet någon gård som kan vara en bättre uppehållsort för djur. Längst efter den östra kusten ligger den gamla schäferiängen som är en fjärdedels mil lång. Den största ängen på hela Öland där djuren kan beta och leka och tumla sig lika fritt som i vildmarken. Och där finns den berömda Ottenby Lund med de 100-åriga ekarna som ger skugga för sol och lä för den stränga Ölandsblåsten. Och så får man inte glömma den långa Ottenby mur som går från strand till strand och skiljer Ottenby från den övriga ön så att djuren kan veta hur långt den gamla kungsgården sträcker sig och akta sig för att ge sig in på annan mark där de inte är så väl fredade. Men det är inte nog med att det finns gott om tama djur på Ottenby. Man skulle nästan kunna tro att de vilda också hade en känsla utav att man på ett gammalt kronogods bör både vilt och tamt kunna räknas som hult och skydd. Och det är därför som de i så stora skaror vågar sig hit. Förutom att där ännu finns kvar hjortar av den gamla stammen och att harar och gravänder och rapphöns älskar att leva där, så utgör den på våren och sensommaren en viloplats för många tusental av flyttfåglar. Framförallt är det på den sumpiga östra stranden nedanför schäferiängen som flyttfåglarna slår sig ner för att beta och vila. När vildgässen och Nils Holgersson äntligen hade letat sig fram till Öland slog de som alla andra ner på stranden under schäferiängen. Dimma låg tät över ön liksom förut över havet. Men pojken blev ändå häpen över alla de fåglar som han urskilde bara på det lilla stycket av stranden som han kunde se ut över. Det var en låg sandstrand med stenar och vattenpussar och en mängd uppkastad tång. Om pojken hade fått välja skulle han väl aldrig ha tänkt sig på att slå sig ner där. Men fåglarna ansåg visst detta för ett riktigt paradis. Änder och grågäss gick och beta på ängen. Närmare vattnet sprang snäpp
apor och andra strandfåglar. Lommarna låg i havet och fiskade. Men mest liv och rörelse var det på de långa tångbankarna utanför kusten. Där stod fåglarna tätt bredvid varann och plockade i sig larver som måtte ha funnits i gränslös mängd. För det märktes aldrig att det uppstod någon klagan över brist på mat. De allra flesta skulle resa vidare och hade slagit sig ner bara för att få vila. Och så snart som anföraren för en flock tyckte att kamraterna hade vederkvickt sig tillräckligt, sa han: "Är ni nu färdiga så ger vi oss väl av." "Nej, vänta, vänta, vi är inte mätta ännu på länge", sa följefolket. "Ni tror väl inte att jag ämnar låta er äta så mycket att ni inte kan röra er", sa anföraren, smällde i vingarna och satte av. Men det hände mer än en gång att han måste vända om, därför att han inte kunde förmå de andra att följa med. Utanför de yttersta tångbankarna låg en flock svanar. De brydde sig inte om att gå i land, utan vilade sig genom att ligga och gunga på vattnet. Då och då dök de ner på halsarna och hämtade upp mat från havsbotten. När de hade fått fatt i något riktigt gott gav de till höga rop som ljöd likt trumpetstötar. När pojken hörde att det låg svanar på grundet skyndade han ut på tångbankarna. Han hade aldrig sett en vildsvan på nära håll förut. Han hade lycka med sig, så han kom alldeles fram till dem. Pojken var inte den enda som hade hört svanorna. Både vildgäss och grågäss och änder och lommar sam ut mellan bankarna la sig som en ring runt svanflocken och stirrade på den. Svanarna blåste upp fjädrarna, höjde vingarna som segel och lyfte halsarna högt upp i vädret. Ibland sam en och annan av dem fram till en gås eller stolom eller dykand och sa ett par ord. Och då tycktes det som om den tilltalade knappt skulle våga lyfta näbben för att svara. Men så var det en smålom, en liten svart odygtspåse som inte kunde stå ut med all denna högtidlighet. Han dök helt hastigt och försvann under vattenytan. Strax därpå skrek en av svanorna till och simmade undan så hastigt att vattnet skummade. Därpå stannade han och började på nytt se majestätisk ut. Men snart skrek en annan till på samma sätt som den första, och så skrek en tredje. Nu orkade inte smålommen stanna längre under vattnet, utan han visade sig på vattenytan, liten och svart och ondskefull. Svanarna störtade mot honom, men när de såg vad det var för liten stackare vände de tvärt, liksom om de höll sig för god att bråka med honom. Då dök smålommen på nytt och nöp dem i fötterna. Det gjorde säkert ont, och det värsta var att de inte kunde bibehålla sin värdighet. Med ens gjorde de slag i saken. De började piska luften med vingarna så att det dånade, for fram ett långt stycke liksom springande på vattnet, fick äntligen luft under vingarna och lyfte. Och när svanarna var borta blev det så stor saknad efter dem, och de som förut hade haft roligt åt smålomens tilltag klandrade honom nu för hans oförsynthet. Pojken gick åter inåt land. Där ställde han sig för att se på hur snäpporna lekte. De liknade små, små tranor, hade liksom dessa små kroppar, höga ben, långa halsar och lätta svävande rörelser, men de var inte gråa utan bruna. De stod en lång rad på stranden där den spolades av vågorna. Så snart en våg strömmade in sprang hela raden baklänges. Så snart den sögs ut följde de efter, och så höll de på i timtal. De grannaste av fåglarna var gravänderna. De var nog släkt med vanliga änder, för de hade som dessa en tung och satt kropp, bred näbb och simfötter. Men de var mycket praktfullare utstyrda.
Själva fjäderskruden var vit. Kring halsen bar de ett brett gult band. Vingspegeln blänkte i grönt, rött och svart. Vingspetsarna var svarta och huvudet var svartgrönt och skiftade som siden. Så snart några av dem visade sig på stranden sa de andra fåglarna: "Titta på den där! Det förstår sig på att klyta ut sig." Om de inte var så granna skulle de inte behöva gräva sina bon nere i jorden, utan kunna ligga uppe i dagen som en helt annan, sa en brun gräsandshona. De må bjuda till hur mycket som helst, så kan de då aldrig komma att ta sig något ut med en sån näsa som de har, sa en grågås. Och detta, det var verkligen sant. Gravänderna hade en stor knöl på näsroten som skämde bort deras utseende. Utanför stranden for måsar och tärnor fram över vattnet och fiskade. "Vad är det för fisk som ni tar upp?" frågade en vildgås. "Det är spigg, det är Ölandsspigg. Det är den bästa spiggen i hela världen," sa en mås. "Vill du inte smaka?" Och han flög emot gåsen med munnen full av de små fiskarna och ville ge henne. "Usch då, tror du att jag vill äta såna där otäckheter?" sa vildgåsen. Nästa morgon var det alltjämt lika dimmigt. Vildgässen gick på ängen och betade, men pojken hade gått ner till stranden för att samla in musslor. Det fanns gott om dem. Och när han tänkte på att han nästa dag kanske skulle vara på ett ställe där han inte kunde få någon mat alls, så beslöt han att han skulle försöka göra sig en liten påse som han skulle kunna plocka full av musslor. Han fann på ängen gammal starr som var seg och stark, och av den började han fläta sig en ränsel. Detta hade han arbetat med i flera timmar, men han var riktigt nöjd med den när den var färdig. Vid middagstiden kom alla vildgässen springande och frågade om han hade sett den vita gåskarn. "Nej, inte har han varit med mig," sa pojken. "Vi hade honom med oss ända till helt nyligen," sa Akka, "men nu vet vi inte mer var han finns." Och pojken, han for upp och blev förfärligt rädd. Han frågade om någon räv eller örn hade visat sig, eller om någon människa hade varit synlig i närheten. Men ingen hade kunnat märka något farligt. Gåskarn hade nog bara gått vilse i timmen. Men det var lika stor olycka för pojken, på vad sätt den vite än hade kommit bort, och han gav sig genast åstad för att söka efter honom. Dimman skyddade honom så att han kunde springa osedd vart som helst, men den hindrade honom också från att se. Han sprang söderut efter kusten, ända ner till fyren och mistkanonen på öns yttersta udde. Överallt var det samma fågelvimmel, men ingen gåskar. Han vågade sig fram till Ottenby gård och han sökte genom varenda en av de gamla ihåliga ekarna i Ottenbylund, men han fann inte några spår av gåskarn. Han sökte ända tills det hade börjat mörkna. Då måste han bege sig tillbaka till den östra stranden. Han gick med tunga steg och var fasligt dyster till sinnes. Han visste inte vad det skulle bli av honom om han inte fick reda på gåskarn. Det fanns ingen han mindre kunde undvara. Men när han vandrade över schäferigängen, vad var det väl för ett stort vitt som kom emot honom i dimman, om inte gåskaren? Han var alldeles oskadd och mycket glad över att han äntligen hade kunnat leta sig tillbaka till de andra. Dimman hade gjort honom så yr i huvudet, sa han, att han hade gått runt på den stora ängen hela dagen. Pojken slog i glädjen armarna om hans hals och bad honom att han skulle ta sig till vara och inte gå ifrån de andra. Och det lovade han säkert att han aldrig mer skulle göra. Nej, aldrig mer. Men nästa morgon när pojken gick ner på strandbredden och sökte musslor kom gässen springande och frågade om han hade sett till gåskarlen. "Nej,
Det hade han visst inte. Ja, då var gåskarn borta igen. Han hade gått vilse i dimman på samma sätt som förra dagen. Pojken sprang åstad med en stor förfäran och började söka. Han fann ett ställe där Ottenby mur var så nedrasad att han kunde klättra över den. Sen gick han omkring både nere på strandbädden som så småningom vidgade ut sig och blev så stor att där fanns plats för åkrar och ängar och bondgårdar. Och uppe på den platta höglandet som intog mitten av ön, där det inte fanns andra byggnader än väderkvarnar och där växtmattan var så tunn att, att det vita kalkberget lyste fram under den. Men gåskaren kunde han emellertid inte finna, och när det led mot kvällen och pojken måste vända åter till stranden kunde han inte tro annat än att reskamraten var förlorad. Han var så modlös att han inte visste vad han skulle ta sig till. Han hade redan klättrat över muren igen när han hörde en sten rasa ner tätt bredvid sig. När han vände sig om för att se vad det var tyckte han sig urskilja något som rörde sig i en stenhög som låg alldeles invid muren. Han smög närmare och såg då den vita gåskaren komma mödosamt vandrande upp för stenhögen med flera långa rottågor i munnen. Gåskaren såg inte pojken och denne ropade inte till honom, utan tyckte att det var skäl att först ta reda på varför gåskaren på detta sätt försvann gång på gång. Han fick också snart veta orsaken. Uppe i stenröset låg en ung grågås som ropade av glädje när gåskaren kom. Pojken smög närmare så att han hörde vad de sa och fick då veta att grågåsen var skadad i ena vingen så att hon inte kunde flyga och att hennes flock hade rest ifrån henne och lämnat henne ensam. Hon hade varit nära att dö av hunger när den vita gåskarn förra dagen hade hört hennes rop och sökt upp henne. Allt sedan dess hade han hållit på att bära mat till henne. Båda två hade de hoppats att hon skulle bli frisk innan han lämnade ön, men hon kunde ännu varken flyga eller gå. Hon var så mycket bedrövad över detta, men han tröstade henne med att han inte skulle resa på länge. Till sist bjöd han henne godnatt och lovade att han skulle komma tillbaka nästa dag. Pojken lät gåskaren gå, och så snart som han var borta smög han i sin tur upp i stenröset. Han var ond för att han hade blivit narrad, och nu ville han säga den där grågåsen att gåskarn var hans egendom. Han skulle föra pojken upp till Lappland, och det kunde inte bli tal här för att han fick stanna för hennes skull. Men när han såg unggåsen på nära håll förstod han både varför gåskarn hade gått och burit mat till henne i två dagar och varför han inte hade velat tala om att han hjälpte henne. Hon hade det vackert kraste lilla huvud. Fjäderskruden var som mjukt siden och ögonen var milda och bedjande. När hon fick se pojken ville hon springa undan, men den vänstra vingen var ur led och släpade mot marken så att den hindrade alla hennes rörelser. Du ska inte vara rädd för mig, sa pojken, och såg inte alls så ont ut som han hade ämnat visa sig. Jag är Tummetott, som är Mårten Gåskars reskamrat, fortfor han. Och så blev han stående och visste inte vad han ville säga. Det kan ibland finnas något hos djur som gör att man undrar vad det är för slags varelser. Man känner sig nästan rädd för att de ska vara förvandlade människor. Det var något sånt med grågåsen. Så snart Tummetott sa vem han var, sänkte hon halsen och huvudet mycket behagfullt inför honom och sa med en röst som var så vacker att pojken inte kunde tro att det var en gås som talade. Jag är mycket glad att du har kommit hit för att bistå mig.
Den vita gåskaren har sagt mig att ingen är så klok och så god som du, sa hon. Hon sa detta med sån värdighet att pojken blev riktigt blyg. Det här kan inte vara någon fågel, tänkte han. Det är säkert en förtrollad prinsessa. Han fick stor lust att hjälpa henne och stack in sina små händer under fjädrarna och kände ut med vingbenet. Benet var inte brutit, men det var något i olag med leden. Han fick ner fingret i en tom ledhåla. Akta dig nu, sa han. Tog ett fast tag om benpipan och passade in den där den skulle vara. Han gjorde det riktigt raskt och bra för att vara första gången som han försökte se på något dylikt. Men det måste ha gjort mycket ont för den stackars unggåsen utstötte ett enda gällt skrik. Och sen sjönk hon ner bland stenarna utan att ge ifrån sig ett livstecken. Och pojken blev förfärligt skrämd. Han hade ju velat hjälpa henne, men nu var hon ju död. Han tog ett långt hopp ner från stenröset och sprang sin väg. Han tyckte att det var som om han hade dödat en människa. Nästa morgon var det klart och dimfritt och Akka sa att nu skulle de fortsätta resan. Alla de andra var villiga att fara, men den vita gåskaren gjorde invändningar. Pojken förstod nog att han inte ville fara ifrån grågasen. Men Akka hörde inte på honom utan begav sig åt stad. Pojken sprang upp på gåskarns rygg och den vite följde flocken fast den långsamt och ovilligt. Pojken var riktigt glad att de fick fara ifrån ön. Han hade samvetskval för grågåsens skull och hade inte velat säga gåskaren hur det hade gått när han hade velat bota henne. Det vore nog bäst om Mårten Gåskar aldrig fick veta detta, tänkte han. På samma gång undrade han på att den vite hade hjärtat att fara ifrån grågåsen. Men plötsligt så vände gåskaren. Tanken på unggåsen hade blivit honom övermäktig. Det fick gå hur det ville med Lapplandsresan. Han kunde inte följa med de andra när han visste att hon låg ensam och sjuk och skulle svälta ihjäl. Med några vingslag var han framme vid stenröset. Men då låg det ingen grå unggås mellan stenarna. Dunfin! Dunfin! Var är du? Frågade gåskarl. Räven har nog varit framme och tagit henne, tänkte pojken. Men i detsamma hörde han en vacker röst svara gåskarl. Jag är här, gåskarl, jag är här. Jag har bara tagit mig ett morgonbad. Och upp ur vattnet kom den lilla grågåsen, frisk och välbehållen, och berättade att Tummetott hade dragit hennes vinge i led och att hon var alldeles bra och redo att följa med på färden. Vattendropparna låg som ett pärlstänk på hennes sidenskiftande fjädrar. Och Tummetott, han tänkte återigen att hon var en riktig liten prinsessa. Och det var allt för idag. Mossa, mossa på er alla människobarnen. Och sov så gott.